hoppar du. Tjena alla glada. Står och fixar det sista inför ett litet gäddpass idag. Vi ska faktiskt ut på en guidad tur. Vi är utanför Gnesta. Vi ska ut med gäddjägaren. Han kommer här alldeles strax. Så idag blir det fiske med mig och Jonas. Får vi se om vi lyckas få några fina gäddor. Mer om hans verksamhet får ni veta snart. Let's fish. Fredrik Bäck heter jag och nu är vi här vid okänd sjö i Sörmland. Jag jobbar som fiskeguide här runt Stockholm, egentligen mellan Stockholm och Norrköping egentligen. Och har företaget Trosa Fiskeguide. Jag fiskar även, eller kan säga för gäddjägaren, för jag hade en blogg en gång i tiden som hette det. Man kan hitta mig på Instagram under gaddjagaren. Och på Facebook heter det Trosa Fiskeguide. Vi ska ut idag med Let's Fish Movies här. Och ja, vi ska prova lite olika tekniker. Det har varit jäkligt bra fiske de senaste dagarna här nu. Igår hade vi en topp på 11-2. Tog på en Buster Jerk. Och dagen innan det hade vi en topp på 10-4 som tog på en Lazy Jerk från Daiwa. Jag fiskar även för team Daiwa. Och det är även Olga här, min hund, som är jätteduktig på att fiska. Ja, så jag kommer fiska mest Daiwa-grejer idag, men nu kör vi lite allt möjligt, tänker jag. Och planen är att vi ska börja och köra lite spin, men jag har en liten förordning här i regnet och skitfältet att det kommer vara lite trögare idag än imorgon. Så att om det är så kommer vi även gå över till lite trolling för att få ut lite mer spön. Och förmodligen ska vi väl även prova om vi kan få upp en PB-gödsel på lite vertikalt kanske också. Så det är väl typ planen. Eller vad säger du, Olga? Hon är sur för det regnar. Det är det värsta hon vet. Det är väl inte så. Gillar inte jag heller. Ja. Den är 20 meter. Sen är det ju liksom. Kommer du bara ut 15 meter så här så är det 8 meter ut. Sen blir det 12 direkt. Ja. Så finns det ju några grundslag såklart. Ja. Det är lite så kinkigt upp till sjön med var man får fiska. Ja. Därför att det är privat sjö som man egentligen bara fiskar på. Det är vatten man har rätt till. Men som tur var att jag rekommenderar i stor del av sjön. Och sen så finns det... Rappala Peto. Får vi se. Då har vi. Jag börjar med ett gummibete. Så vi kör lite olika beten här i början. Ja, nu ska vi hänga ut en liten dead man's rod här. Så om det är tävling får man inte, men nu är det inte tävling idag, så får man det. Det är egentligen... Jag brukar hänga ut sån här Daiwa spintail på sidan när vi står och spinner. Så att när vi sakta nu här tar oss längs på den här djupranten bortåt här längs vassen, så hänger den bara på utsidan. Långsamt en meter ovanför botten. Så dels är jag med på då, när det kommer in fisk, så har jag redan ett bete där nere. Och den här går ju bra vertikala med den här också. Och sen så hänger den där, och det är ganska vanligt att det smackar upp någon från ytan bara. Så tar den där, inte för hårt slipar. Sätt gärna en meter ovanför botten här. Får den hänga där. Yes.
Ja, då har vi kört en stund här. Vi kör av en gräsflak nu. Kört lite djupare först. Jag kör en Rapalapeto. Det jag fiskar bäst på i år. Jonas kör en Mackjörk. Och Fritz körde Bustjörk, va? Kör en flytande Bustjörk. Jajamän. Så nu snart smäller det, hoppas vi. Finns det någon fisk här? Nu börjar det. Så jävla typiskt dig. Så jävla typiskt dig. Har du någon fisk med dig? Ja, men vad f***. Var det igen? Ja. Jag orkar inte. Vad håller jag på med? Jag är inte så duktig på att kasta som jag är. Men ny rulle och grejer också. Skyller vi på. Sätter man sig i trädet här. Det är roligt nu, Lina. Ja. Nu har vi bytt spot här i regnet. Kör en liten lekvik här. Eller liten, men en lekvik. Vi har haft lite småpet, men sen har det varit helt stendött. Men som guiden säger, efter regnet, spöregn är ingen bra i den här sjön. Så vi håller ut. Solen är på väg. Har du känt någonting här, Jonas? Nej, det har man stött den. Nu kanske det spricker upp lite. Var? Muy importante. Är det kallt om gis? Usch. I bövelen. Han kan inte bara guida fisketurer, han kan även bygga hundkojer när det regnar. När hunden inte gillar vatten och regn så bygger han kojer också. Ja. Hon är halvnöjd här i vädret. Olga, kolla här. Här kommer han. Är det så kall? Usch. Tur att du har bra jacka på dig. Så nu kör jag grunda, långa släpp här först då. Och då kommer jag börja med den där. Så kommer jag bara gå på några meters djup här. Ja. Och först så kör jag grundas först och så långa släpp nu då först. Och den här går bara som en, det är som en swimbait så här. På. Och de här kör jag ingen bly på nu då. Nej. Så lägger jag bara åt den går ut. Och sen håller du emot med tummen lite så den börjar traska ut bara. Vill du att du släpper ut med lina med eller? Ja, den ska ut ganska långt. Jag kan säga till nu. Ja. Andra sidan kör vi en liten lake. Vad gör du, Jonas? Jag ska börja med något nytt. Något som jag aldrig har gjort innan. Det ska bli kul. När det smäller på. Ja, de har inte tagit inne på grundflaken nu. Vi har ju stått i spöregn nu i 4 timmar. Men nu har det precis slutat regna. Så nu ska vi ut och se om vi kan nypa på lite ute på djupet här istället på trolling då. Kanske även vertikala lite samtidigt. Lägger vi om taktiken så ska vi väl avsluta med lite spin på sista sen. Det Jonas gör nu är att han prickskjuter liksom, ifall han ser en fisk på lodet här. Då sänker han sin jig till höjden där fisken är. Fan vad som hände, det har varit slack bara.
Ja, du hade hugg. De slackar hugg. Det är så det känns när du har hugg på. De hugger ofta underifrån och bara smackar rakt upp. Vad gör vi nu för något? Nu kör vi, har vi bytt av lite här, så nu kör vi... Åh, oh, där är fisk! Jag tar den. Men ta du. Ta någon, är det? Ta någon. Ja. Kan vara storgös, de brukar stånka ganska bra. Han var ganska grå faktiskt, när man såg han på ytan. Det ser inte en dålig gös. Nej, det är inte det. Fan vad han har gått ner här. Du, hugg på trolling. Det tog inte så lång tid, va? Nej, men tyvärr satt han felkrokad. Så nu ska han få gå tillbaka. Ja, fin gösen då. Ja, tjock. Tjock, ser ut som en krigare. Ja. Här. Bra guidat. Ja, vi ska se om vi kan inte få någon mer här. Bara hojtan är igång. Ja, vi är igång. Ja, nu har vi äntligen fått lite sol här istället. Vi har stått som spön i backen här i hela förmiddagen. Men nu i alla fall på eftermiddagen så har det klarnat upp lite. Nu har vi bytt om till trolling. Och vi kör lite speedvertikalning samtidigt för att täcka lite i vertikalt också. Där passerar en stor jävel. Upp. Rök förbi en stor fisk där, precis en meter under båten bara. Nej. Oh, jävla. Ja, så nu har vi i alla fall spräckt nollan, fått en gös på typ 2,5 kilo som tyvärr var felkrokad, så vi, eller den har ju huggit men den har krokats fel, så vi trodde den var riktigt stor för en stonka sidled, så höll på. Så förhoppningsvis så smäller det igång lite på det här nu då. Och den här sjön som jag sa i morse, det är en högtryckssjö, så att förhoppningsvis så blir det lite lättare nu när solen tittar fram och det är lite bättre väder. Planen är väl att glida neråt här och sen ska vi avsluta med lite spin här på i sista ljuset sen. Det är inte bara vi som är glada för lite sol. Olga är också väldigt glad här. Olga är väldigt glad för lite sol. Hon har nog varit missnöjd av alla idag, tror jag. Roligt. Jag längtar hela dagen. Oh, fet gös. Riktigt stor. Det är PB-gös. Ja, det är det. Det är en nivå. Yes. Nice. Åh, fy fan vad skönt. Gött. Snyggt med den. Åh, helvete. Åh, satan. Vad kul. Nice. Vad kul. Han följde den där jäveln. Sen när du började ta in den då Nöpan. Tog han den. Oh. 5-1 PB-gös. Tog vi skulle precis veva in trollingen för att kanske köra spin det sista.
Så det högg på mitt eget spö också. Det var roligt. Och den tog på en sån här Daiwa Hybrid. Det är ett av mina absoluta favorit trollingbeten. Det är lite som en wobbler fast med twinbait, soft twinbait. Oh, där var det hugg igen. Jag hugg på yttre där. Ja, den är inte kvar i alla fall. Ja, kul. Fin gös. Vad var det? En wolf? Creekdale? Var det? Ja, wolfdale. Ja, skitmört. Var på först. Gjorde ett vevstopp och sen smalde igen. Kastade en linus, missade en precis. Som troligtvis var lite bättre. Men nu släpper vi tillbaka och tar en större. Nu har vi i alla fall lyckats klippa en del fisk. Två gös och tre gäddor. Fyra med min, va? Eller så tog jag en, va? Nej, jag har inte tagit någon gädda. Jag har inte öppnat den. Jag tappar bara en. Men det känns hett här där vi ligger nu, så blåser på och jag tappade nog en lite bättre fisk. Bytte av hela tafsen. Och guiden har dragit fin fisk här tidigare i veckan, så jag håller tummarna. Då är vi på sista spotten nu. Ja, Linus. Jag fick den gädda. Ja, det här var den fulaste 95 jag fått i hela mitt liv. Stor skalle, men alltså den här, han är inte tjock. Får väta upp sig. Ja. Men är roligt med fisk. Verkligen. Ska jag få simma hem nu. Tog på en buss till Jörk. Till slut i alla fall. Ja. Det var lite som vi trodde, det var ingen. Det slutade regna vid två och innan det hade inte ett enda pet. Nej. Men sen så när det slutade regna så kom det igång, så vad blev det? Slut fick vi två gösar och fyra gäddor och sen så brände vi väl tre, fyra fisk där på slutet. Ja. Bland annat din som nöp av tafsen, den var ju stor. Ja, det kändes som det i alla fall, det var surt. Vi hittade ett bra ställe men mörknet faller på snabbt tyvärr på kvällarna. Men sånt lite. Vi tackar Trosa Fiskguide. Ja, den här gången. Väl, hörni. Fast vi kommer tillbaka en gång. Ja, det får vi se gärna göra. Så glöm inte att kika in hans Instagram här. Nej, gå in på Jedja eller Gaddjagaren. Jajamän. Så tills vi ses igen. Ha det gott. Hej.